table to the fire. Smile to camouflage my frown. Bitterness keeps me constantly tired. Time my head. Draw the line and laugh at the poet. I just sit and stare as the letters fly into no. Säger man? Jag är inte riktigt tränad för det här, va? Det är jävligt kul. Och grejerna funkar som de ska.